Vilken fantastisk flagga ni har. Jag har ju sett den här på TV. Och ni har den alltså överallt. Ja, precis. Det är Antons flagga. Han är från Mellerud. Och det här är flaggans tredje mästerskap. Och då ska den med överallt. Såklart, naturligtvis. Hörrni, det har gått ganska bra för den här flaggan också. Ja, det har gått bättre nu på slutet, får vi säga. Silver idag och silver igår. Ja, men precis. Kan ni berätta precis? Ni kommer just nu från stafetten. Ja. Herregud, hur var det här? Alltså, vi är så exalterade. Det var en jäkla sjuk upplevelse. Ja, det var så jävla häftigt att se Hanna när hon skjuter fullt det sista. Ja, men hur mycket skrek ni? Ganska mycket. Ganska mycket. Vi får se hur rösten mår imorgon. Ja, men det är helt galet det här. Jag var inne på Sweden Arena här när André Myhrer fick firas med tårta och sin guldmedalj. Och alla bara skrek och vände när Hanna då sköt fullt i sista. Hade ni väntat er den här comebacken? Alltså, det var ju en väldigt märklig stafett där allting kunde hända. Så från början kändes det lite nja. Men sen när allting bara liksom rördes runt så kände man att jo, men här finns en chans. Mm. Och sen då, går det att beskriva känslan? Vi satt ju, men det kändes som flera skjutningar. Så tänkte, nu har vi chansen, nu har vi chansen. Ja. Och så sköt vi bort oss, sköt vi bort oss. Så att sista när vi insåg att vi sköt fullt, då kände vi bara, nu jävlar, nu har vi det här. Ja. Så då skrek vi och det var jättehäftigt. Och det är många svenskar på plats och tittar på biathlon till sig med skidskytten. Ja. Så att, ja, skithäftigt. Ja, verkligen. Och man såg ju också glädjen när de gick i mål där. Ja. Också, herregud. Jätteroligt. Vi stod ju precis på när han åkte med bi oss vid upploppet där. Ja. Så jättehäftigt. Det här var ert andra silverlopp. Då såg ni alltså Kalla Stina igår också, antar jag. Ja, vi såg Kalla Stina och du såg Kalla ta ett annat silver. Ja, det gjorde jag. Det var mycket medaljer så man tappar ju bort det här. Men okej, då måste ju obligatoriska frågan vara, vad har varit bäst hittills? Jag måste nog säga att det här har varit bäst hittills just nu. Ja, som jag har fått uppleva på plats, liksom live. Varför det då? Men det är en sån annorlunda stämning att vara på plats än att sitta och titta på tv och liksom få hela känslan i hela stadion. Det är skithäftigt. Ja. Vad säger du då? Ja, men just nu känns det också så. Ja. Nej, men vändningen, den är häftig. Mm. Ja. Och vad säger ni om André Myhrers guld då från morgonen här? Det är också skithäftigt. Jag stod ju här utanför och såg den utanför Sweden Arena och skrek här och hejade från TV-håll, inte att säga. Men alltså, det var också skithäftigt. Ja. Skitroligt. Vilket OS Sverige gör. Ja, det är fantastiskt. Ja. Det är helt, helt galet. Bra. Vad ska ni göra nu då? Vi jobbar inne på Sweden Arena så vi ska väl se hur ställningarna håller till där. Det är någon tårta kvar. Ja, förhoppningsvis lite tårta.